Vi ska göra ett företagsbesök på Baltic Yachts i Bosund. Och till att börja med så ska vi gå in och tala med VD Lisbeth Staffans. Lisbeth, kan du berätta lite om Baltic? När startade? Baltic grundades 1977 av fem unga män som hade en egen filosofi hur de ville bygga båtar. De tyckte att de ville bygga dem lätta och vackra och styva och lätt seglade helt enkelt. Och det var materialen då som skulle avgöra hur man får den där båten så som de hade i sin filosofi. Hur gick det sen? Det var 1973 var ett ganska svårt år därför att det kom oljekrisen ganska snabbt därpå, så att det var lite kämpigt redan från början. Men att de hade byggt upp ett samarbetsnät ut i världen, så att på det sättet så klarade de ju sig. Men det där, ändå var det ju det där ekonomiska ett problem, så då kom Holming med. Holming var ett köpsvarv i Rauma. Hur länge fanns de med i bilden? För det är ju inte med mera. De fanns med till 1991 då den stora krisen kom i Finland. Och de ville då koncentrera sig på en sån här kärnbusiness. Och då var vi en udda del i deras verksamhet. Hur ser det här bolaget ut nu idag? Idag är vi 34 ägare och alla äger lika mycket. Och 33 av de 34 jobbar här i företaget. När kom du själv hit? Jag började 1982. Hade du någon erfarenhet av båtbranschen förrän du kom hit? Absolut inte. Jag hade inte jobbat med båtar överhuvudtaget. Förstås, när man är uppvuxen här i den här nejden så är man ju intresserad av vatten och båtar. Men att branschen var helt främmande för mig. Hur många anställda har ni idag? Idag är vi kring 90 anställda, som mest så var vi väl kanske en 120-130. Men att nu just så håller vi på att engagera unga människor, så att det där, vi kommer nog att växa nu här de närmaste åren. Vågar ni anställa folk på fast anställning i dagens läge? Det är nog mera på projektanställning som vi anställer. Du var med och grundade det här företaget, eller hur? Det stämmer, ja. 1973 så började jag. Fem stycken. Vilka var ni som började med? Vi var en blandning av olika personer för att passa ihop som ett team och som ett företag. Det var Nils Låma, Tor Hinders, Jan-Erik Nyfelt, Ingmar Sundelin och undertecknad. Hur vågade ni börja med eget? Antagligen för att vi inte visste vad det betydde egentligen. Nej, men det är ju sådär, nu är det en risk alltid att börja med eget och större risk än vad folk i allmänhet tror. Men man vill ju försöka flyga med egna vingar någon gång i livet. Du var med och bildade det här företaget. Hur kom ni på den idén och började med det här? För att göra en process som är ganska lång kort, så det där, när vi jobbade på Nautor den tiden så det där blev det kanske vägen dit, det var långt dit och Nautor växte. Och när det blir stort så blir det ju trögare och det är kanske mer opersonligt. Så det, helt plötsligt så var det någon som kom och det var goda tider då, och så slöt vi samman några och så att vi började på ny kula på ett annat ställe. Och det där, vi fick reda på att Pekka som det var ledaren till det där, han skulle sluta och det var lite otrevligt och otryggt, och så tyckte vi då att man söker sig mer mot hemtrakterna. Så blev det då att vi hoppade av det där, och det var ju kanske inte, den tiden så det där var det, ansågs det fult, men det där, det var helt fritt, vi tyckte att vi ville pröva att stå på egna ben. Och en gång företagare, alltid företagare, säger man. Så det blev det att vi sökte oss hit till byn, till hembyn, och vi var ju två härifrån som då var med. Och sen så visste vi att arbetskraften finns här i Larsmo och i Bosund och i omnejden runt omkring. Så det var mycket
klar bild att vi, hitåt far vi och så börjar vi här på det här stället. Har du någon gång varit rädd att allting skulle gå omkull? Ja, rädd kan man jag inte säga, men att aldrig är någonting säkert om man jobbar med saker och ting, för att det beror ju på konjunkturerna. Och då när vi hade jobbat en par tre år så var det ju faktiskt svåra tider, och då var det ju nog nära att vi hamnade i blåsväder, och då var man ju kanske orolig, och det är lite pengar och måste göra båten på allt möjligt sätt billigt. Så nu var det ju farligt att få se hur det där går, men då redde ju ut sig, och jag tycker idag så är jag väldigt glad att vi har orkat med att hålla oss här, och vi har vuxit. Idag är vi lika stor som vi någonsin har varit, och behöver arbetskraft, och i nejden är det ju väldigt viktigt att det finns det där, så att resultatet tycker jag att det är bra. Har ni också ganska mycket underleverantörer här, förstås? Det har varit en del av vår filosofi hela tiden att vi skulle jobba med underleverantörer, och det är väl en sak som vi hoppas att utvecklas här i nejden. Men ända sedan de började, de här pojkarna 1973, så var det en del av filosofin att man skulle ha underleverantörer, att man inte skulle ha allt inom sina väggar. Men att det är klart att det där, nu är det ju mycket som görs här hos oss, att till exempel all inredning gör vi själv. Och det är ju det som kanske som man ser när man till exempel går in i en båt på en båtmässa, så det är ju ofta inredningen som attraherar kunderna, därför att den är ju väldigt, väldigt speciell och väldigt fin. Och då kanske en mässbesökare inte förstår sig så mycket på det material som vi har i skrov eller andra delar av båten, om du är en vanlig mässbesökare. Men att våra kunder, så vi får ju dem just därför, för att de förstår vår filosofi. Finns det någon utbildning att utbilda folk för att göra de här fina inredningarna? Eller är det någonting som de lär sig, de som arbetar här längs på vägen? Nå, av tradition var det väl så att det fanns inte utbildning då när man började med just den här segelbåtsindustrin här i nejden. Men att det har ju utvecklats väldigt mycket under åren. Så att idag, så att alla som kommer hit idag har någon slags utbildning. Och i Terjär till exempel så finns det ju hemslöjdsskolan som utbildar fina snickare. Och sen finns det i Jakobstad, det här yrkesskolan, som utbildar båtbyggare. Plus att de ju då har E-linje och VVS-linje, och alla de här människorna behöver ju vi ju här hos oss. För att våra anställda ska vara väldigt flexibla. Så, och det betyder ju då att när du kommer hit, så om du har en utbildning så kan du inte då vänta att du bara gör det hela tiden. Därför att båten är i olika skeden vid olika tider, och sen beror det på hur vi säljer. Men att de måste helt enkelt vara flexibla i sitt tänkande, och sen måste ju vara kunniga då på flera områden och inte bara kanske på ett område. Som till exempel en elektriker här, så kan nog hamna att göra en plugg också. Men att folk är ju just såna här, att de är väldigt mångkunniga och väldigt skickliga. Inom vilka områden närmast är det som ni anlitar underleverantörer? Och till exempel vår design- och konstruktionsbyrå är ju på samma område, RTJ Design. Och det har vi då ett väldigt nära samarbete med. Så de jobbar då tillsammans med våra projektledare och konstruerar och gör de här tekniska beräkningarna och designar de här båtarna. Så det fungerar ju väldigt bra. Sen har vi då på metall, vi har ingen stor egen metallverkstad, utan de underleveranserna köper vi också. Och sen förstås finns det till exempel inom textil, så jobbar vi tillsammans med Esma, och så har vi Fixafel som också jobbar med textiler. Så att vi har nog ett nät av underleverantörer här i nejden som har varit väldigt duktiga på att hitta sin egen nisch, det också, så att de kan serva det här hela båtbranschen i nejden. Och det tror jag nog att det är väldigt viktigt, och att finns det intresse, så tror jag att det kan utvecklas ännu mer den delen. Att om det finns unga
duktiga entreprenörer som vill dra ihop eller börja med någonting, så tror jag nog att båtbranschen gärna drar nytta av det. Sen är det förstås att många som master till exempel, det gör vi inte själva utan det köper vi också utifrån. Då när vi började 73 så gjorde vi egna master, men att den här utvecklingen varit så väldigt snabb att det är en hel egen filosofi, och det har vi ändå inte tyckt oss orka eller kunna eller behöva göra själva, utan vi har det där tagit hjälp av de som specialiserar sig på det. Så nu finns det ju en hel del som vi köper utifrån. Men att vi har gjort tills vidare så är det nog de här skrovena som vi då har det där källaminera, och så har vi gjort inredningarna och så har vi gjort själva monteringarna då med olika delar då som vi köper eller själva har gjort. Så det finns nog kanske ett behov av att utveckla den delen ännu mer. Och i synnerhet de entreprenörerna då inte kanske är helt beroende av båtbranschen, så mår det lite bättre också ifall att det händer någonting. Men det är kanske ett önskemål från båtvarven här i Nejden att ännu mer skulle kunna göras på underleverans. Både det master och segel och sånt, är det sånt som görs i Finland eller? Nej, det kommer nog utifrån både mast och segel. Och ofta har kunden ett väldigt nära förhållande till exempel till segelmakaren. Det är ungefär som till ett båtvarv, att man har sin egen segeltillverkare som man jobbar väldigt nära med. Därför att det är ju inte bara de segel som man köper när vi levererar båten, utan att det är ju segel byts ju mycket oftare än vad båten byts. Ja. Så det kommer nya material och det. Så därför har de en väldigt nära kontakt med segeltillverkaren. Och masten är ju en viktig del av båten, att där har man också själva liksom kommit underfund med vad tycker jag om för mast och vad är det för mastleverantör som jag vill jobba med. Så det händer till och med många gånger att vi inte alls levererar masten, utan masten levererar kunden, därför att han har så bra förhållande med masttillverkaren så att han går direkt på masttillverkaren. Det här du talar om, att det kan hända att kunden går till en designer någonstans, båtdesigner, som då rekommenderar att han ska ta kontakt med er. Hur långt gör den designen ett arbete på båten, och var tar det här företaget här? Det är också väldigt olika, därför att det finns ju de som det där som kommer med helt färdigt koncept där allting är färdigt. Men så finns det då sådana som sådana designer som gör bara skrovlinjerna och det där och de här beräkningarna på mast och köl. Och så görs allting annat här inom på området. Men att det är väldigt individuellt det där också. Det är nog kunden som där har förstås mycket att säga till om hur han vill ha det. Och det brukar fungera bra om det är designen utifrån och här. Klart att det fungerar bättre när mera är nära. Ja. För att då har man ett annat språk. Fast också dagens kommunikation är väldigt snabb och väldigt bra. Så om du har de som jobbar på området, så är det så lätt att gå i båten och titta, och så förstår man problemet mycket bättre än om du med e-mail eller telefon ska försöka förklara någonting. Det är klart att när det är nära, allt det här med underleverans och underleverantörer och konstruktion och design, så fungerar det bättre. Sen är ju tekniken väldigt välutvecklad nu för tiden. Är det er anställda som gör det, eller är det alltså den här tekniska utrustningen, eller är det entreprenörer som kommer in och gör det? Det är ju så att just den här utvecklingen vad material och elektronik och sådana saker beträffas har varit väldigt, väldigt snabb de här senaste åren. Och det är klart att vi får impulser utifrån. Till exempel från skrovmaterialleverantören så får vi då det senaste nytt. Därför att vi har ju vårt kontaktnät ut i världen. Sen jobbar vi med designers som designar till exempel skrovet. Och det är ju väldigt insatta i vad som är senaste nytt. Då ska det ju då förstås vara en vilja hos varvet att
var villiga att jobba med alla de här nya materialen. Och det är ju den viljan som vi alltid har haft på Baltic. Vi har alltid varit väldigt snabba att gå med i den senaste utvecklingen. Och det är väl det som, fast vi många gånger själva tycker att det har varit tungt, så är det ju därför vi lever idag. Därför att vi har alltid varit med i toppen av det där som har det där byggt i de senaste materialen. Men det är ju ingen enkel sak för människorna, för du ska hela tiden byta. Du ska vara väldigt mentalt förberedd på att jag har nästa år kanske det är någonting nytt som vi ska jobba med. Och inte låsa sig, men det där gamla var ju nog bra. Men det kanske är en utmaning det också, att man inte fastnar i gamla hjulspår. Ja, egentligen är det ju det som är roligt och sen sist och slutligen när du har kommit så långt. Mm. Men det är klart att i många skeden så är det ju tungt, därför att det fordrar väldigt mycket av folk. Och det är ju det att nu vet vi ju alla att helst ska man ju syssla med det där som är gammalt och varmt, och så får man lite slattra på där. Men det kan man ju inte göra just i vår bransch, för att då hänger man inte med. För våra kunder vill ha just det där senaste. Mm. För det är just sådana drivande människor i sin egen business. Att de hela tiden söker nya utmaningar. Och det här att bygga en segelbåt är då en utmaning för dem. Att bygga det senaste materialet är en utmaning för dem. Hur är det med all den här elektroniken som finns i dagens läge? Klarar ni av den eller tar ni hjälp utifrån? Det ändrar ju dagligen. Det ändrar dagligen. Det är också ett väldigt svårt område. Så att nu får vi ju... Så i huvudsak så görs det ju här hos oss. Och sen om det är något problem eller vi har, så då får vi förstås fråga leverantörerna. Och det händer också att de kommer och det där och kollar oss sen att allting fungerar och så vidare. Att de gör det med själva igångsättningen av hela den här elektroniken, så kommer det att hjälpa oss med. Och det som du sa, det är så otrolig utveckling att man måste få hjälp av just de som levererar produkterna då. Hur är det med att ha så här mycket elektronik i en båt? Är det säkert? Nu är det ganska säkert. Nu skulle jag säga det. Det är klart att när någonting vippar ur så då har man ju kanske inte något ekolod, men det där. Så det är klart att utvecklingen är ju så nu att allting blir nog känsligare. Det stämmer ju. Så är det ju i bilarna också. Ja. Så att, men att inte kan man ju heller dra sig tillbaka och säga att det där gör inte vi, när de här människorna som vi levererar åt, de vill ju ha det senaste nytt, inte vill de ha någonting som var modernt på 80-tal. Inte det deras mentalitet och deras filosofi, de är sådana drivande som vill pröva på olika saker, och då måste man ju också acceptera att det kanske inte alltid fungerar till 100%, men att det går ju att reparera. Annars får man se det som man gjorde förr. Ja, och det går ju. Ja. Det går ju, men att det där man måste ha en bra käppare då som kan segla efter stjärnorna. Men det där, nu är det bara att hänga med. Inte kan man gå tillbaka och säga att nej, det där gör inte vi. Servar ni också de här båtarna som ni har sålt efter att ni har sålt dem på något vis? Absolut, och det är ju det som är en av vår styrka också. Att när kunden får problem eller det blir någonting, så då ska vi vara beredda flyga iväg och hjälpa. Och det kommer att bli ännu viktigare i framtiden, för jag tror väldigt mycket på det här med after sales service. Att det, kunden ska känna sig trygg att när vi står på bryggan och vinkar av honom här i Alholmen, så ska han veta att om det är någonting så då kommer vi. Det kommer att vara en ganska stor del av vår business kanske i framtiden. När vi bygger stora båtar nu, så kommer ju de här båtarna att bli sådana som fordrar underhåll och så vidare. Och där kan vi ju vara till stor hjälp. Så det kommer helt enkelt att vara en del av vår business. Hur fångar ni upp kunderna då? Alltså alla kommer ju inte körande förbi Bosund. Har ni något kontaktnät ute i världen? Men det är just... Så har det varit från början att vi har haft agenter som har jobbat ute i världen för oss. Så det är då Baltic Yachts agenter. Och då rör de sig i de kretsar som det där som fordras för att vi ska hitta de där kunderna. Och det är ju att de är med på regattor och de är med på just i de segelkretsar som det där som fångar upp de här kunderna våra.
sen har vi en del kunder som kommer så att säga direkt till oss, därför att de kanske ofta har gått till en designer först. Och tillsammans med designen så funderar vi då att vilket varv ska bygga vår båt. Och då har vi bra rykte ute i världen, så att vi har väldigt stort kontaktnät med alla berömda designer. Så då det där får vi en offert för frågan när de kommer hit och funderar tillsammans med oss. Så det fungerar på, ja, egentligen på de två sätten. Så det är inte alla som går via agenten, utan det är en del som kommer direkt till oss. Hur många agenter är det som arbetar för det? Nå, inte det så många i dagens läge. Det är kanske en 8. Men vi har ju några länder som är väldigt starka. Och det är, av tradition så är det USA. Nej, ja, USA är av tradition. Om man tar sen 73 så har vi sålt flest båtar till USA. Men sen 87 när det var den stora börskraschen så har vi inte sålt så många. Vi säljer kanske en eller två per år, men väldigt få. Men sen är det Italien och Tyskland som är väldigt starka. Och det har det alltid också varit. Hur är det med Finland? Säljer ni någonting alls i Finland? Nu, i Finland finns det kanske lite på 30 Baltic-båtar. Men under de senaste 10 åren så har vi tyvärr inte sålt någonting till Finland. Det är väldigt synd, för det är ganska speciellt förhållande man får med en landsman när han köper en båt. Men tiden har kanske varit så i Finland att man har inte riktigt... Riktigt det där orka upp till så här stora och dyra båtar. Hur är det med de andra nordiska länderna? Ligger de bra till eller är det ungefär som Finland? Nej, vi har nog sålt ganska stora båtar också både till Sverige och Norge. Mm. Men det är ju det att vi gör så få båtar per år, så att om vi tar i medeltal så gör vi kanske en 5-6 båtar per år. Mm. Så om vi då säljer 2 till Norge ett år, så då är det ju fantastiskt. Då är ju Norge ett fantastiskt land. Att man kan inte riktigt se på det sättet att det där... Man måste ha liksom en längre period och se hur statistiken utfaller. Och då är det nog Tyskland och Italien. Hur ser läget ut nu just? Det är ljust och positivt. Det har ändrat ganska dramatiskt sedan 1995. Och det som har ändrat är ju att vi har börjat bygga större båtar. Och våra kunder vill ha större båtar och vi har följt dem i storlek. Tidigare hade vi en sån här spärr att vi hade vid 100 fot, så tänkte vi att då är de så stora så då bygger vi inte mer. Mm. Men för några år sedan så beslöt vi att den spärren ska vi ta bort. Och idag har vi då en beställning på 147 fotare och en 135 fotare. Så att vi har då sysselsättning fram till slutet, ja, till 2003. Så att om man beställer en båt idag så då får man den först 2004. Då är mindre båtar, men beställer du en större förstås så tar det ju längre tid. Ni är ju en bransch där man ser orosmolnen, det ekonomiska, ganska snabbt. Ser det ljust ut nu just, och stabilt? Stabilt skulle jag, det är det nog aldrig i vår bransch. Nu har jag varit med ändå ganska länge sedan 82, så att jag vet att just om det ser som mest stabilt ut så kan det rasa. Ja. För så har det varit förr också. Så det där, men det som har ju ändrat för oss är just det att vi har börjat bygga stora båtar, så att vi äter liksom från handen i munnen hela tiden. Det var ju alltid så tidigare att på hösten så får vi med på mässor och så väntar vi att vi skulle få någon beställning så att vi skulle ha någonting att göra under vintern, så att vi hade någonting att leverera på våren. Men det är det som har ändrat nu, att folk ändå har en mentalitet att köpa stora båtar. Och eftersom vi är med i den nischen så hoppas vi att om det går neråt nu till exempel nästa år, så har vi ändå leveranser som sträcker sig så pass långt fram till 2003 att det kanske har svängt då. Mm. Att det är det som vi nu hoppas, att om vi kommer in på de här stora båtarna, riktigt stora båtarna som har 3 års leveranstid, så ska vi kunna ha mjukare de där svängningarna upp och ner. Men det där återstår ju att se. Jag menar, så är det ju alltid. Ingen kan vara säker på att det som ser bra ut idag imorgon också är bra. För att det är så pass känsligt en världsekonomin, och det vet vi ju allihop. Ja. Vad tycker du om utvecklingen till de här stora båtarna? Du har varit med när de har varit mindre. Vad tycker du om de här stora segelbåtarna? Ja, det är klart det är tyngre. Det är svårare på ett sätt att bygga en stor båt på grund av att den blir mycket mer otömplig, som vi säger. Lyfterna blir tyngre och alla
specifik problem som kommer med att flytta. Men att bygga en båt, ett skrov eller ett däck, fast det stort är ju inte svårare. Om man jämför med en skomakare eller med någon annan, om kängan är stor eller om den är liten, inte. Det är ju svårt för att den är stor, utan det är mera jobb bara. Om man ska ha mera folk, då är det ju arbetskraften som är ju frågan om igen. Då kommer man ju med ett annat problem. Men att göra en båt, fast den är stor, så det är inte svårare. Men det tekniska som kommer invändigt sen i båten, det blir ju mera omfattande och mera högteknologi och kanske lite högre tröskel på det sättet. Men vad känner du personligen mera för, de här mindre eller de här stora? Nå, det är klart att för mig är det där, om jag nu hålls frisk och kry, så är det där kanske kronan på verket. Nu är det ju en stor båt, nu är det ju mera, vad ska jag säga, mera värt för en när den är färdig, om man tittar på det, så känns det ju kanske mera att det var ju inte så dåligt det där. Men det är inte små båtar heller någonting som är ointressanta för att de är små, för att det är ju mera varmansgrejer som man kanske känner sig mera att man behärskar bättre om man kan segla. En sån här stor båt, så är man ju personligen där en liten kugge i maskineriet, så det där. På det sättet är det kanske inte lika intressant, men att göra den och vara med på det där, och så när den blir klar en gång, så nu är det ju en prestation. Hur känns det när du får de här båtarna då, som man håller på med flera år? Ja, det är lite, ibland kan det vara lite vemodigt när man har jobbat lång tid och så fejat och putsat och få den väldigt fin, tycker man själv, och så sänder man bort det som ett paket och sen ser man ingenting av det. Det känns ju inte på så sätt, men att för det mesta så hör man ju efteråt hur de här båtarna har blivit, och de har varit med där och de har klarat sig bra i tävlingssammanhang, och då känner man ju sig nöjd. Men alltid när en båt far, så är det nog med lite vemod man lämnar det här, att jag har dit for den, och så börjar man med ny igen, och så tror man då att nå nu. För ni från alla de här båtarna sen när ni har sålt dem, eller? Nu gör vi det, nu följer ju våra agenter följer ju bra med, och själv får vi ju reda på här resultatet, och också får vi sådana saker som inte är bra, så det får man ju också veta, så att hela tiden har vi kontakt till det här, våra båtar ute i världen. Har du personligen båtbyggartraditioner i generna bakåt i tiden? Ja, det kan man säga, för att jag började ju som tonåring när jag började jobba hemma med min farsa, och så var jag på Landeslund en tid i båtbyggarkurs, och sen efter det så kom Pekka Koskenkylä då i bilden, och så började Nautor, och jag var en av de första som blev anställda. Det var just plogbyggande och båtskrov och sånt som det var aktuellt, så det har nog följt mig hela tiden det där. Så att jag har levt mitt liv med bara båtar, så att säga. Är det många av de här unga som är här också? Är det samma sak för dem? De har varit med, pappa har kanske byggt någon båt, ja, på en kjule? Ja, det är väl nog det, att man har hemma något eget bygge, och så har man kanske pappan i båtbygge, och så har det nog gått generation efter generation. Mm. Så att traditionen här är nog båtbygge i blodet. Känslan för det där. Mm. Och den lever väl kvar, den? Ja, det talar man ju mycket så där på sidan om, att det är någon känsla i att man bygger glasfiberbåtar och det är bara tvättbaljor och sånt. Men att en båt i den här storleken som vi nu håller på med, det här klassen, så inte det är ju det där skrovet och däcket som är avgörande och det är materialet, utan det är ju allt tillsammans. Mm. Så gör ju nog att nu har man ju en känsla för det man gör, därför att det är el, det är VVS, det är alla monteringsinredningar och allt som man gör, som gör att hela bilden nog blir, det är ju en toppen grej, så att inte det är bara någon tvättbalja det där som man slänger och sliter, utan nu är det ju högklassgrejer. Så att nu är det känsla för båtbyggeriet säkert sitter nog i. Och ni har ju nog den förmånen att det är en vacker produkt som ni, ja, det är det. Det är det. Och när den ligger i vattnet, när en båt ligger där och den flyter på sin linje och allting speglar där, så nu är det ju ett vackert föremål. Mm.
i sitt rätta element. Era kunder, är det sådana som kommer på nytt och på nytt? Ja, tack och lov så måste man ju säga att det är just det de gör. Att när du får ett kundförhållande, om du sköter det bra, så kommer de på nytt. Och under de här senaste åren, när vi ser lite på statistik från 91 till 2000, så har 50% varit gamla kunder och 50% nya. Och det tycker jag är väldigt bra, därför att det bevisar att du har kunnat hålla de nya som har köpt nya båtar, att du har inte förlorat dem. Plus att du har fått nya, för att inte kan du ju hela tiden leva på det gamla heller, för då har ju inte företagen någon framtid heller. Men att det har varit en väldigt hälsosam mix, och den är vi glada för. Du har hand om försäljningen nu? Ja, det blev ju så att när vi började företaget så var det egentligen en produktionsföretag, och det var en organisation ute i världen som sålde åt oss, men relativt snabbt så fick vi ta över försäljningen själva, och då blev det så att det föll på någon av oss, så det blev jag som fick ta det. Hur mycket sköter du härifrån och hur mycket är du ute i världen? Och tidigare var det mycket resande. Otroligt mycket, var närmare, ja, det var väl något år när jag till och med var över 200 resedagar i året, men det rörde sig runt 100-150 resedagar, men nu har våra produkter ändrat och antalet kunder har minskat, så det är färre projekt men större projekt, och det betyder också att resandet har minskat, så det är nog mera jobb på hemmaplan också på försäljningen. Har du kontakt med de här agenterna? Dagligen. Och det som har gjort också att resan där blivit mindre är det att kommunikationen när det gäller internet och elektroniska möjligheter så är betydligt bättre idag än det var tidigare. Så man kan sända information och bilder och sånt på ett sätt och förklara på ett sätt som man inte kunde tidigare utan att man träffar personer öga mot öga. De här agenterna, är det Baltics egna eller har de andra jobb vid sidan om? Nu har det också blivit ett litet problem idag, för att i och med att vi har färre produkter så är det svårare att ha ett stort antal agenter, för att det finns inte antal produkter åt alla. Men ursprungligen var det på det viset att vi önskade att våra agenter skulle vara exklusivt för oss. Mm. Och på de områden det fanns möjlighet att göra business tillräckligt för att de skulle göra bra business med enbart våra produkter, så där fungerade det. Men sen fanns det ju vissa undantag när marknaden var för liten för att man skulle kunna leva på att sälja enbart Baltic. Men idag så har det blivit som sagt färre produkter, och det betyder att hela det här marknads- och agentorganisationen står nog inför en förändring. Klarar ni er i konkurrensen om era agenter börjar sälja andra båtar också, tror du? Det finns ju egentligen inga andra produkter som är exakt som våra. Vi har hittat en egen nisch genom åren. Sen har vi fått mera och mera direktkontakt med våra kunder. Men Finland och Bosund är ju långt ifrån världens centrum, så nu är man långt ifrån marknaden och måste ha vissa kontakter där ute. Så man är beroende av att ha kontakter ute i världen, om det sen är agenter eller annan typ av kontakt. Men kontakter måste man ha, det går inte att köta helt härifrån. När vi har fått kontakt med en kund och har kontakt med en kund, då kan vi köta det härifrån. Då fungerar det väldigt bra. Men att få den där första kontakten och att vara där ute där saker och ting händer och ryktena går, man får nys om de här människorna som är ute för att köpa båt. Så det går inte härifrån, det måste man vara ute i världen. Det betyder att du är mycket på mässor och regattor och sånt? Mindre än tidigare, men vi har en hel del mässor som man är tvungen att vara på. Eller tvungen som vi måste vara på för att kunna hålla de här kontakterna. Det är en del. De flesta mässorna är faktiskt i Europa idag, men det finns också i USA och ibland har vi också i Japan mässor. Om man frågar en sån sak som, vad kostar en lite mindre båt? Ja, vår minsta båt som vi egentligen inte har mera i vårt sortiment, vi bygger nog en nu för en japansk kund, en 35-fotare. Så den, när de är helt färdiga och utrustade, så är nog exportpriser på dem ligger på 1,3-1,4 miljoner. Då ska moms på det. Och det är minsta båten vad vi
har idag. Tror du att Finland kommer att få kapacitet att köpa sådana här? Nu finns det säkert köpare i Finland, men på de mindre båtarna så har vi ju det problemet att vi bygger så få till antalet av dem och sen skräddarsyr båtarna, så att våra priser är ju väldigt höga jämfört, de är mer än dubbla jämfört med andra i samma storlek. Men våra kunder är typiskt sådana som inte vill köpa en båt ur en serie, en båt som alla andra har, utan de är sådana kunder som vill ha någonting skräddarsytt som så att det ska passa perfekt för deras ändamål och som är beredda att betala lite extra för att få det. Men det är ett prisproblem på de mindre båtarna, så därför så har vår konkurrenskraft på de mindre båtarna blivit svagare och svagare genom åren. Som tur är så har vi fått dem större istället. Tror du det finns någon gräns för hur stora sådana här segelbåtar kan bli? Och säkert finns det gräns, men jag vill nog inte sätta någon gräns. För om någon hade sagt åt mig när vi började här för 27 år sedan att vi kommer nog efter 27 år att bygga båtar som är 150 fot i Bosund, så hade jag nog skrattat ihjäl mig. Hur är det från början? Var det båtbyggeriet du var intresserad av, eller var det den här försäljningssidan, eller har du halkat in på den? Jag är ingen försäljare av naturen, utan det blev nog bara mitt jobb. Jag är nog båtbyggare och mer på den här tekniska sidan av naturen, men någon ska göra det här. Och sen är det bra att känna till båtarna när man ska sälja dem, att man kan båtar, annars så är det svårare. Du har seglat själv, eller ditt liv? Jag har seglat, jag är larmbo, så att jag är uppfödd med vatten och båtar och har seglat mycket. Jag seglar mycket med våra kunder, både tävlat och transportseglat och demonstrationsseglat på alla världens hav. Är det roligt att vara ute med de här båtarna sen? Det är väl lite, det finns flera sidor på det. Det är ju fina produkter och roligt att segla dem och använda dem, men ofta är det ju, för oss är det ett jobb. Det är det som, man ska inte tro att man, om man har segling som hobby och vill fortsätta att ha den hobby, då ska man inte börja i båtbranschen. För att man förlorar en hobby och sen får man ett mycket, mycket intressant jobb. Bland det intressantaste man kan ha, så vill man ha ett intressant jobb, då ska man börja i båtbranschen. Du räknar inte segling som hobby mer? Nej, det är inte hobby alls, utan det är ett jobb. Vad har du som hobby då? Det finns ingen tid för det. Ja. Nej, det är så pass intressant jobb. Så förutom att det är fordrande, så är det så intressant att man sätter mycket tid på det också, bara för att det är så intressant som det är. Så det är inte liksom vanlig 40 timmars arbetsvecka, utan det är mera? Nej, det är nog betydligt mera. Det är nog speciellt med våra kunder också som är internationella, så det är ju inte det att jobba från 24 och sälja internationellt sådana här produkter, det går inte. Det händer nog att telefonen ringer där hemma relativt underliga tider på dygnet. Håller du på med båda på fritiden? Ja, så mycket jag hinner. Jag har själv en 38 fotare som jag har byggt här, som är vår modell. Och seglar med den varje år så mycket jag hinner. Jag skulle kunna då tillägga att jag skulle då vilja ha den så länge så att jag skulle få pension och kunna fara på en lite längre resa då runt och titta runt. Men om jag har hälsan så i behåll så det går. Det är min dröm det. För att när båten seglar så då först är den riktigt, riktigt, det är ju vackert när man ser en segelbåt som kommer. Så det ser man, en motorbåt ser inte jag så mycket på, men när en segelbåt kommer så då ser man det. Har du varit ute i världen med de här båtarna någon? Jo, nu har jag varit och rest. Man hamnar ju alltid och reparera någonting och testa och greja. Jag har varit ute i arbetsresor och så har jag varit ute och fraktat båtar härifrån, slegla dem härifrån. Senast i höst så var jag med vår 73 ner till Las Palmas, till Kanarierna, via Gibraltar och den där Kielkanalen och allt det. Det var ju en helt annan upplevelse det än att bygga båtar.
som den skeppan har säger att man ska inte bygga båtar, man ska segla dem. Men om man kan få lite av båda så är det väl bra? Ja, och det är väldigt lärorikt att man är ute och seglar med det där med båtarna. För att då får man ju se både plus och minus där. Allting ska ju fungera bra och vad man kan förbättra och vad man kan se hur det fungerar. Och man lär sig en hel del. Det låter på dig som om du aldrig skulle ha ångrat ditt yrkesval. Stämmer det? Nej, det har jag inte. Det har jag inte, fast när jag var yngre så tyckte jag det där att vara bara en båtbyggare, att vara det där nu. Så var det då, om jag nu riktigt släpper lös min tunga, så var det då hon som blev min hustru. Hon sa att när jag tyckte att var det ett yrke som man kanske bär så att man kan börja bygga och bo och vara med det. Så jo, det är ju väldigt gammalt yrke, det är det gammalaste som finns. Och det är inte något att kämmas över, och så har jag fortsatt, och det har bara, tycker jag, blivit bara bättre och bättre med. Hårdande är känslan. Mm. Vad är det som har varit det här hindret för de här stora båtarna tidigare? No, jag tror att det har varit en mental spärr för oss själva. Att det inte hade varit så know-how och kunskap, så den är ju nog ganska stor här. Eller den är stor här. Så att det inte hade varit det som har hindrat oss, utan det har nog varit vår egen spärr, så att säga. Därför att det inte hade ju byggts på det sättet stora båtar. Det har ju hänt ganska mycket under 90-talet. Det är då alla de här stora i de här materialerna som vi bygger hade där börjat byggas. Så det, jag tror att det har varit mycket, mycket vi själva, plus att vi kanske inte haft kunder för det heller. Att det är ju när du börjar få förfrågningar från kunder, så då blir du ju själv också intresserad och börjar vakna och tänka att jag har kanske att det där, nu kan vi väl bygga över 100 fot när andra kan. Hur långt kan ni bygga den färdiga här på området innan ni måste transportera den bort? Nu kan vi bygga den i stort sett helt färdiga. Enda som kan vara problem, så beroende på vikten på själva båten, så kan ju vara kölen, att den kan det ju hända till de måste montera i hamnen. Men att det där, vi försöker nog att göra allting så bra som möjligt här. Får ni den transporterade landsvägen härifrån i er stora? Ja, det kommer att bli spännande. Men när vi började med den här vår stora båt, så var det ju det första vi undersökte. Att hur får vi den ner till hamnen? För att det var många då som sa att ni började någon riktigt i fel ända. Vi har inte byggt båten heller. Men det var ju rätt ända det. Ja. För att, så att vi har gått igenom med myndigheterna. Och de har då lovat att det där, att allting kommer att fungera. Det finns ju vissa spärrar på vägen ner som vi måste åtgärda. Broar och dylikt kanske? Men det är en bro som är problemen. Att det där, det tror jag nog ordnar sig. Eller det måste ordna sig. Men när de sedan har kommit till hamnen och är i sitt rätta element, hur transporteras de sen vidare? Och då seglas de. Om kunden har bestämt det att han tar den och seglar ner den. Men att, då finns det ju ganska många ändå som tar den med båt också. Det betyder att vi har en landtransport då som går till Uleåborg eller Rauma. Eller någon annan hamn i Finland. Och där finns det ett fartyg där det sätts på däck. Och så förs vi då dit i den hamn som kunden önskar. Så det finns många olika sätt. Men när de börjar bli så här stora, så det är klart att det där, då gör vi ju gärna de här senaste testerna här själva här i hamnen. Mm. För att det är ju, när båten kommer i sitt rätta element, så är det ju ganska mycket som ska testas och göras. Så det är klart att det är bättre om vi kan göra det här än om vi ska göra det i någon annan hamn dit neråt. Men att, om vi tar till exempel 78 foten som vi just levererar här i vår, så den får på fartyg ner till Italien, och så får vi ner och det där och satt den i ordning. Det är också helt beroende på kunden. Jag menar, vi är ganska högt upp och det är många som inte har tid att segla ner den. Så då sätter vi det på fartyg. Och det har inte varit något problem med det. Nej. Utan det går nog väldigt bra. Det finns ju stora pappersfartyg som far från de här trakterna. Men betyder det då att man måste, att produktionen är upplagd på ett sånt sätt att det blir leveransklara på våren, sommaren? Nej, nu kan det bli på hösten också. Nu har vi många båtar som far nu i höst. Men det där vintern, då kan ni väl
Ja, då kan vi kan ju köpa dem då. Ja. Ja, men de här stora så borde bli... Ja, de borde ju bli klara, alltså de ska bli på våren eller hösten, ja. Så att vi hinner få, så att de hinner segla härifrån. Det, i november börjar det rämli ganska kallt, så de borde vara bort härifrån då. Mm. Det, är det något problem för er det här med klimatet? Nå, inte det på det sättet något problem. Vi har ju, vi kan ju bygga hallar i Finland så att vi överlever. Men det är klart att som konkurrensfaktor så är det förstås ett litet problem. Därför att när man går till Nya Zeeland där man också bygger till exempel bra båtar, så har man ett litet skjul där man bygger eller drar lite plast över eller hur man nu gör. Och här måste vi ju ha väldigt bra allting för att det där, vårt klimat fordrar det. Så att det är klart att det blir dyrare att bygga här. Är det du som tar hand om kunderna när de kommer hit? Nej, vi har ju ett team här nu och vi har blivit större och större, så nu finns det flera som jobbar idag med försäljningen. Vi har en som jobbar heltid på försäljningen med mig idag, och sen har vi ju Lisbeth Staffans som är direktör här, och hon då jobbar också delvis, hjälper till på försäljning och mässor och sånt. Vi jobbar, vi är ett litet företag och vi har inte indelat det här så strikt att alla sitter på sin stol och vaktar, utan vi jobbar som ett team. Kan man få sådana här personliga kontakter till kunderna och goda kontakter, eller är det på strikt affärsmässig bas? Man blir förvånansvärt bra bekant med de här kunderna, men man blir ju inte goda vänner med dem, därför att man kan inte leva på den nivå de lever, så det ska man akta sig för, utan det bästa man kan uppnå är en ömsesidig respekt, och att man lär känna de här människorna så är ju ger åtminstone, tycker jag, mitt liv en otrolig rikedom. Det är mycket intressanta människor. Många lever sedan som man kommer i kontakt med. Mycket intressanta människor och mycket framgångsrika människor, och framgångsrika på olika sätt och oerhörd brokig skara. Mycket, mycket intressant. Hur upplever ni det att komma först till Kronoby flygfält och sen hit till Bosön? De här människorna har ju varit med om mycket ofta och sett mycket. Men och när man själv lever i de här trakterna så tycker man inte att det här är någonting sådär speciellt. Man är ju van med allt det här. Men för de här som kommer hit så är det nog ofta väldigt exklusivt. Jag vet inte riktigt vad det är som är så exklusivt, men de upplever det som väldigt exklusivt. Den här trakten och vår natur och mycket skog och mycket vatten. Har lugn någonting med det att göra? Nej, det är nog ofta lugna också. Vi var bort med en av våra kunder en bra bit från vägar och sånt en sen kväll här många, många år sedan. Det hördes inte ett ljud, inte någon trafik, ljud från trafik, inte ljud från någonting. Och han trodde det var första gången i sitt liv som han har varit på något ställe där det var fullständigt tyst. Det var bara naturen. Så det är klart, jag vet inte, det är de flesta länder så är det mycket mera folk och det är mycket mera häkt och det är lite annat. Det är exklusivt för dem där, det är det nog, som regel. Tycker ni att vi är svåra att förstå sig på? Nej, det vet jag. Jag tror att de... Jag tycker att de flesta av våra kunder uppskattar att få komma hit, uppskattar att få lära känna folk som jobbar i vårt företag. Och det här med att köpa båt och att segla båt, det är ju en relativt känslomässig sak. En segelbåt är inte någonting som man nödvändigtvis behöver, utan man köper det inte med... Jag brukar säga att man köper inte segelbåt med hjärna, man köper det med hjärtan. Det betyder att man köper någonting annat än den här båten också. Man köper historien bakom den, man köper de människor som har byggt den här båten. Och när de kommer ut i världen med de här båtarna och berättar åt sina vänner, så berättar de ju alla människor på Baltic som de har lärt känna och alla episoder runt den här båten. Det är viktigt för dem. Det är en del av den här båten som de har. Och de har fått rätt så bra kontakter hit, och det är därför som vi idag också har en stor del av våra kunder som kommer tillbaka och köper större och större båtar. Ger oss förtroende att få bygga ännu större båtar. Ser du positivt på framtiden? No,
Om man tittar på läget idag med en rekordstor orderbok, så naturligtvis är det lätt att ta till stora ord och säga att det här går otroligt bra. Men det är nog ett hårt jobb bakom, det är det första. Ingenting har hänt av sig själv. Sen är det en sak att den här branschen som många andra branscher boomar idag, det är en onaturlig bra situation. Och det finns inte en chans i världen att den ska fortsätta så här. Allting går i vågor. Och det här kommer också att ta ett slut och det kommer att bli lite sämre. Så det gäller att förbereda sig för det också, att det blir sämre tider, samtidigt som man måste försöka utnyttja det faktum att just nu så är det väldigt bra situation. Jag tror vi har ett bra team här på Baltic. Vi har lärt oss bygga väldigt bra, exklusiva och högteknologiska båtar och vi har ett otroligt bra gäng. Jag tror att vi kommer att klara oss bra i framtiden. Jag har stort förtroende för vårt företag och vår förmåga. Inte med det sagt att det inte blir hårda tider. Det blir det säkert. Så är livet. Ibland är det lättare, ibland är det sämre. Så ska det vara. Men jag tror på vårt företag och vårt gäng.